really been hungin' that money and fame. Now my family don't understand. She getting realer and realer. Came up on a couple of million. I invested in some buildings. Okej, vi kör igång. Tjena upp och välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag som ni ser så är det inte en FIFA-video. Det är en reaktionsvideo där vi reagerar på Zlatan Ibrahimovic bad boy moments, eller så här crazy moments, jag vet inte fan hur man ska kalla det. Men savage moments typ. Så innan vi sätter igång den här videon kan vi nå 150 likes, hade varit riktigt nice. Så tumma upp videon och subscribe på kanalen om du inte redan gjort det, så sätter vi igång. Så innan vi kör igång den här videon, följ mig på Instagram, Snapchat och Twitter, jag heter RamiBoyPlays. På alla sociala medier, så gå in och checka, gå in och subba, gå in och följ. Så i alla fall, nu switchar vi över till YouTube. Okej, så här är videon som vi har tänkt att reagera på. Så titeln på den här videon är: Is really Zlatan Ibrahimovic crazy? He need a doctor. Okej. Så jag kommer lämna en länk till den här videon i beskrivningen om ni vill gå och checka den. Shout out to my man Real Madrid Albania. Så i alla fall, vi sätter igång med den här videon. Om ni vill se mer reaction videos, tumme upp och kommentera det i kommentarsfältet och skriv vad ni vill att jag ska reagera på. Så yes, gör det. I alla fall, nu sätter vi igång. Vi trycker på play så kör vi. Let's go. Okej. Okej, det var roligt. Okej, det var roligt, Ja, jag kommer ihåg den matchen. Bara massa tatueringar. Shit. Spottar han i omklädningsrummet? Ah, firar. Okej, han firade typ innan den gick in. Ja, den här är rolig. Jag satt den här innan. Kolla, Zlatan stod still. Och domaren är uppe, eller säger till honom, kom hit. Han snackar med honom. Och Zlatan står bara helt still. Sluta upp med att domaren går till honom. Det där är bara Zlatan, eller? Det där är bara Zlatan. Okej, okay. Så de fortsätter där. Okej, okay. Som ingenting hade. Alltså jag vill veta vad fan de säger, eller vad han säger till dem. Jag stannade upp och bara tittade på honom. Ja, den matchen kom, jag såg det här var också överallt på Twitter, på YouTube, allting. Jag såg den här. Han drack ifrån domarens vattenflaska, tror jag det var. Och han blev typ irriterad. Han bara, ej, kom. Titta. Ej, låt mig dricka vatten, hallå. Ej, Zlatan, vem är du? Okej, vad fan var det? Han stod bara helt still. Oh, shit. Oh, wow. Ej, chilla, Zlatan. Damn. Vad hände där? Åh, det där är äcklig tackling. Oh! Det kan vi precis bara dig. Vilken jävla örfil han fick. Oh shit, kolla. Whoa, okay. God damn, chilla lite. Vänta, dörren öppnades när han stretchar. Jag vill, alltså, jag önskar att det typ stod där nere vad han sa. Så här. Ja. Det hade varit kul. Det hade varit kul att se vad han sa till dem. Ja, där PP. Nej, han förtjänade det där. Han förtjänade. Sparkar han honom? Okej. Okay. Ah, wow. Han dansar bakom Zlatan. Revansch. Oh. Det där får du om du dansar bakom Zlatan. Den här rosa hans näsa här. Okej, jaha. Han ligger skor på hans huvud. Okej. Damn, hans ansikte. Armbåge i ansiktet. Alltså bara Zlatan gör sånt alltså. Holy shit. Killen måste ha däckat där alltså. Han måste ha svimmat. Spott box där. Vad i, kolla hur han landar. Boom. Oh my god. What the. Holy shit. Alltså Mourinho. Okej. Han bara, ej, vad håller du på med?
Vänta, vad fan sa de? Han var bort med dig, stick. Oh shit. Hade det varit någon annan spelare, hade det inte varit Zlatan, så hade han fått gult kort av domaren för att kan klaga. Men bara för att Zlatan han kom på rundan, du vet, Zlatan. Holy shit. What? Kolla, han gick in i honom. Ja, den matchen kommer jag ihåg. Jag kollade på den live. Kastade en ansikte på honom. Fick han rutta? Oh shit. Undrar vad han säger till dem. Oh shit. Alltså Zlatan är för tung alltså. Ja, den här har jag sett. Kolla, han kollar på honom nu. Han bara, who the f*** is this guy? Holy shit, han där flög. Han flög. Han bara, see you. Det var Ramos, oh shit. Damn. Holy shit. Okej, Zlatan, ey, Zlatan. Han sparkar honom i ansiktet, eller huvudet. Det var en hård spark också alltså. Det var fan en hård spark. Men bara lägger sig. Kolla hur många det är. Det är 1, 2, 3, 4 spelare på Zlatan. Vad fan hände här då? Vad fan är det som hände här? Ja, ah, han blåste av. De har blåst av matchen tror jag. Wow. Oh my god, vilken jävla örfil han fick. Vilken jävla örfil han fick. Boom. Boom. What the f***? Vad är det här? Är det nöt? Är det nöt? Solens frö, nötter. What? Han bara tar upp det på det här. Okej. Okay. Han bara, vem fan är du? Får jag se? Så kollar han bakom på hans rygg vad det stod för namn. Industry look like a puppet show. Who's pulling your strings? Whose phone did you bring? I have no Geppetto, I'm on my own. I came in. Nej, det är Pep Guardiola. Vi alla vet att han inte tyckte om honom i alla fall. I gotta let them know. Industry look like a puppet show. Who's pulling your strings? Whose phone did you bring? I have no Geppetto, I'm on my own. I came in. Han bara slutar titta på honom. Now the whole team in the lobby. Labels got me on the phone. But office ain't even close. Oh shit. Vänta, gå tillbaks. Okej. Don't even. Oh shit, okej. Shit. Industry looked like a puppet show. Who's pulling your strings? Whose phone did you bring? I have no Geppetto, I'm on my own. I came in knowing nobody. Now the whole team in the lobby. Thanks for watching. Och det där var videon, boys. Okej, eftersom den här videon var ganska kort så går vi in på en till. Den här heter Zlatan Ibrahimovic Bad Boy 20 Savage Moments. Du ska kolla vad den här har att erbjuda. Länk till den här finns också i beskrivningen, så gå in och checka den om ni vill se hela videon. Det kan komma samma klipp flera gånger, så att jag kommer klippa bort de gångerna, de klippen vi redan har sett i videon. Jag kommer klippa bort det. Så att vi kollar nu, så ska vi se vad den här videon har att erbjuda. Let's go. Holy shit. Okej, så de visar lite så här. Okej, teaser typ. Ja, den här kom förra videon. I'm sorry, who are you? Okej, ja, det där står. Det var vad de säger också. Det är nice. Det var det jag anade förut. Okej, vad är det här? Alltså, han bytte plats på dem, den gamlingen. Så han har slatt han bytte tillbaks på. Jaha. Han bara, nej, gå tillbaks.
Det var den vi såg förut också. Så Aurier till Zlatan. Ja, jag kommer ihåg det där målet. Det var så jävla sjukt. Det där är ett sjukt jävla mål alltså. Och sen står han av sig och visar upp sina tatueringar. Sen här mot Julius Caesar. Jag kommer ihåg den här målvakten alltså. Han var legend. Han kommer rätt upp Zlatan innan straffen. Men Zlatan bara nej. Du ska sitta ner. Ja, det var den vi såg förut också. Så vi klipper bort den. Rött kort. Granqvist rött kort. Bort med det sen. Så kastade den. Ja, det var den vi såg förut också. Vet du, slog han till honom? Slog han till honom? What? Åh, oh, här kommer den här igen. Holy shit. Alltså den örfilen han får där. Ah, han fick rött kort för det. Han fick alltså rött kort för det. Det är klart så... Shit. Det där gör ont. Det där gör ganska jävla ont. Ah, han fick rött kort för det också. Damn. Oh shit. Damn. Om inte han där fick... Okej, fick han rött kort för det eller vad fan hände? Zlatan är för tugga alltså. What the? Han bara kastar iväg honom. Han bara, du ska också dra. Ah, fy fan vad ont. Ah, fy fan vad ont. Holy shit, hans huvud. Ah, han fick revansch bara. Bam, armbåge upp i huvudet. I ansiktet. Det var samma person som trampade honom i ansiktet, ja. Vänta, fick han rött för det, eller? What? Vad fan? Han bara gav honom en örfil. Vad är det här med Zlatan och örfilar? Han trampar på hans tå. Han trampar på hans fot. Så bam. Sjukt. You know better football than me? So why you talk? You know better football than me? No. So why you talking? Are you a journalist or a camera guy? So why you holding the camera? You should have a camera guy, no? So he's low budget. Okej, och där är den här videon också över. I alla fall, boys, det där var en rolig video. Det var roliga klipps av Zlatan Ibrahimovic. Och sjukt jävla klipps av honom. Och såhär, savage moments. Så det var ganska kul att titta på. Jag hoppas också att ni tyckte om den. Om ni vill se mer reaction videos på fotbollsmoments eller typ såhär på olika grejer, likea videon och kommentera det i kommentarsfältet. Det var ganska kul att titta på den. Jävligt kul att spela in den. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm att subba på kanalen om du tror du gjort det. Och följ mina sociala medier så får ni ha det så bra. Ses vi i nästa video. Ha det! Olivito, tror du var min vän? Du som bojtas på kanalen, rappen den är brutal här. Jag bygger ett hus i staden, frågar mig om priser. Sen du tror du kan trading. Tänker bara på dig själv, tänker inte på de andra. Tänk vart du kommer ifrån. En video i månaden, långt innan han somnade. Oh shit, kolla hur lång han är. Videos utan tittare.